I den här delen om bommen så ska vi ta och lära oss om hur vi startar upp den enklast. Och den börjar med när den kommer ut eller ska ut är att ni kollar att den är laddad. Det är många som missar. Sätt den på laddning i god tid före. Kontrollera när den ska ut att den gröna dioden på den här sidan där laddan sitter lyser grönt. När den har kommit ut på arbetsplatsen, rikta in bommen. Vrid på manöverbrytaren till läge 1. Kvittera den här lampan som knappen, lampan som lyser blått. Och sen börjar datorn jobba. Skulle den där inte kvittera, då är det nödstoppen som är intryckt. Dra ut den, kvittera knappen. Medan datorn jobbar, passa på och flytta om stödbenen som nu är i transportläge, i smalt läge. De ska flyttas ut så att de sitter i yttre läget. Så där. Nu är bommen grovjusterad för att börja användas. Nu har datorn startat upp så att nu väljer ni driftläge genom att trycka på F1 och väljer vilken driftshåll ni vill ha. När ni har ställt in vilket driftläge ni ska köra i, kontrollera att driftlägesbrytaren står i läge lokal. Dutta sedan till på öppna stängbrytaren till stäng. Här kan det ta mellan att bommen går ner direkt till ungefär 15 sekunder innan bommen går ner, beroende på vilket läge driften har hamnat i. När den har kört ner bommen, släpp på spännbandet. Veckla ut bommen. Och lås med hakarna under bommen. När det är gjort så lär ni rikta trafikljuset åt det håll ni ska ha det. Så. När bommen är nere och låst och trafikljuset är riktat, vrid över driftlägesbrytaren till fjärr. Sedan kan använda appen eller fjärrkontrollen för att manövrera bommen.